kort sekund. Sen är bollen ner igen när man slår upp den i Elfsborg. Men ja, hyperfarliga chanser med Lasse Nilsson så här senast. Nu kommer en bra löpning från Ryan Guy på högerkanten och slår inlägget. Och nu är de farliga. Dempsey på nicken! Och det är 2-2! Det är 2-2! Målgörare nummer 17, Gary Dempsey. Och Super Saints-klacken blir som helt vild. Ett mycket väl avvägt inlägg från amerikanen Ryan Guy som Dempsey kan placeringsnicka in. Och 2-2 är ett faktum i den 82 minuten. Och man är